Tja, välkommen till Övert Glas, den svenska ölkanalen. Nu ska vi till Västerås. Det är på andra sidan Mälaren. Det är fågelvägen, kanske en mil. Och vid bilvägen är det 6 mil. Skitsamma. Västerås by night. Coppersmiths. Klassiska Coppersmiths. Det är Grell William som har skickat den här till mig. Den är Imperial Stout. Jag har faktiskt åsikter om, jag hoppas att batteriet räcker. Jag har faktiskt åsikter om Coppersmiths. Alltså, Petri är så jävla duktig och han har så duktig personal. Och det görs liksom, det är inte dålig öl som kommer ut. Men kan vi inte bara nå topparna någon gång? Vi behöver en tjosmisk dipa, lägg på 10 spänn. Men ha en i segmentet, ha en monster stout. Varför? Ni skulle få så många mer cred i liksom ölvärlden än bara de dussidrickarna. Nu, ja, jag köper en... Fan, vad oskärp bilderna. Nej, men den är ju oskärp som fan. Nej, men de har ju möjligheterna. Han har ju liksom kapitalet och han har kunskapen och göra det. Nej, men gör de vanliga. Men gör något extra någon gång. Kliv utanför boxen och få de här topparna. Då säljer ni mer på resten också. För mig är det enkelt, men jag är heller inte någon form av director of beer knowledge förrän nu. Fan vad den ofokar, det där var irriterande. Skitsamma, ska vi ta och dricka den här i alla fall då. 9,5% Imperial Stout. Jag kollade min fusklapp men jag hade glömt mobilen så jag har ingen fusklapp. Jag har bara tagit fram andra snippet. Snippet? Coppersmiths Imperial Stout är ett öl som inte ber om ursäkt. Smakar av choklad, kaffe, russin, rost. Korn samsas med välbalanserad humlarom. Ett smakrikt öl som är svart som natten. Det gillar vi. Så, jag hoppas verkligen på den här. Att det här är liksom ölen som får dem att kliva utanför boxen. Och som sagt, inte dålig öl. Men man vill ha de här riktiga topparna. Man vill ha liksom en 4,5 betygsöl som man kan gå och köpa därifrån. Och det har inte riktigt kommit därifrån. Finns många bra. Men, nej, det jag säger, de måste kliva in i proffsboxen. Jet black, potent, snyggt, grått skum är inte, lite ljusbeige skum är det. Kaffe, lite metalliskt. Lite metalliskt faktiskt, varför? Ska vi testa då? Tjena! Här är bra balans. Den är len. Den är skön. Finns kaffe, det finns choklad. Ganska kraftig munkänsla. Balanserad. Ja, det är inte tjusmiskölen som jag efterfrågade, men den är riktigt, riktigt trevlig i Imperial Stout. Verkligen, nu blir jag glad. Västerås by night. Ja, nej, men den är trevlig. Då tycker jag antappsnittet, för det var lågt. 369 och det är 451 incheckningar nu när jag spelar in. Nej, men 369, det är för lågt. Välbalanserad och fyllig. Det är orden Sabull. Vad kan man komma upp för betyg då? Över 4? Ja. 5? Nej. 4,5? Nej, vi kan inte komma så högt. Men... 4,2, 4,3. Där hamnar vi va? Japp, 4,3. Det är bland det bästa jag har druckit från Coppersmiths. 4,3, Coppersmiths Västerås by night.